har hört att det är någonstans uppemot 2000 som vi hoppas och tror kommer till Skandinavien. Jag tror att det betyder mycket. Jag hoppas på 12 000. Ja, men 2000 från Eskilstuna. Ja, det har varit väldigt bra drag i Eskilstuna. Ja, man hade väl sålt en nya matchtröjor igår för till väldigt många människor. Många som kommer ner. Så att det har varit bra fart och vi hoppas att vi ska kunna få till bra stämning i Skandinavien. Jonathan, hur känner du dig inför sista matchen? Det är mycket sista matchen här. Mycket sista matchen. Nej, det känns bra. Vi känner oss ganska väl förberedda. Vi har haft som sagt, ganska lång tid på oss att hinna scouta dem och gå igenom. Så det känns som vi är väl förberedda. Det känns också som det är rättvist att det är just vi som möter varandra. Det har varit en lång säsong och det är ettan och tvåan som går till final. Så det känns väldigt rättvist att det blir så också. Och, ja. Hur har ni laddat i veckan? Vi har väl inte laddat riktigt ännu utan vi har väl tränat på som vanligt. Försökt att ha ganska mycket spring på träningarna så vi inte tappar matchtempo. Sen, ja, vi har tränat på som vanligt, inget extra. Hur ser det ut i truppen med skador och så här? Ja, det ser väl bra ut. Vi har ju Stenbäcken och Alexander borta sedan tidigare. Men Johan har varit med och tränat och sådär. Så vi får se om han är fit tillräckligt imorgon. Jag avslöjar inte det nu. Nej, alltså, han har inte gjort någon fullträning än så vi får väl se var han står och så. Men, så han kan vara med imorgon. Och se, Christian. Är det bekymmer? Nej, de är friska och kryade. Rickard Åkerman som också han är korsbandsskadad sedan i november. Men annars är alla tillgängliga för spelet.